Hi, my name is Hans, and this is my story about a dear friend of mine, who I first met in the year 2000. I'd just moved to Tokyo, Japan, and my Japanese wife insisted that we went to an exhibition with an old friend of hers. But let me start the story where it began in 1940. I'm traveling back with Yoshio to the old family house, and we are in Nakajima country on the way to the city of Kawamoto in Saitama Prefecture, where he was born. This is the story of a farmer boy who became a world-famous artist and painter. The story about Yoshio Nakajima. Han brukar alltid säga att action eller happening eller vad som helst, det ska inte betyda någonting. Det ska vara klart, det ska vara action, och det är hans sätt att kunna uttrycka sig. Och det han vill, det ska hända någonting. Och det ska samtidigt bli någonting också intressant. Och hans liv är alltid action. Även han är hemma, när han är ute. Och det är det han vill uttrycka sig på olika sätt, tror jag. Det är ganska intressant, tycker jag också. Och man vet aldrig vad som händer med action.